31, 34 bestäm X och Y. Ehm, Okej, okay. ska vi titta. Ehm. Den här och den här har samma båge. Den här, hela den här. Så kan man säga att jag har om vi kallar den här för v, så har vi v är lika med 2i. Så har vi v som är 140 är lika med 2i. Det vidare vi med 2, Då vidare vi med 2. Är med. I är lika med 140 grader, menar det jag. 70 grader. Vad har vi för... Motivering. Motivering är att det är randvinkelsatsen. Vinkelsatsen. Och sen den här nu då, X adderat med Y är lika med 180 grader. Vad har vi för motivering där nu då? Um, inskriven. Inskriven fyrhörning fyrhörning i en cirkel. Så att motstående enligt den en här Eh, Påståendet då, att motstående äh, mot eh, vinklar är hela tiden 180. Så har vi x är där med 70 grader, eller lika med 180 grader. Så om vi tar, subtraherar vi med 70 grader, sen subtraherar vi också med 70 grader, så har vi x är lika med 110 äh, 10 grader. Det är lika med där. På prov kanske måste ni skriva allting som ni tänker, till exempel, er en bok till exempel i en vinkel till medelpunktsvinkeln 140. Jag har berättat det men äh, kanske ni måste skriva den när ni har prov. Och sedan äh, den där 110 motiveringen mot stående vinklar i en fyrhörning som är inskriven i en cirkel. Jag är lite kanske snål att berätta och skriva, men jag har berättat i alla fall. Så skriv gärna dem också. Eh, träna och skriva. Ska vi ta B. Så har vi som, som sagt, har vi y, om vi kallar den här för v igen, så har vi v är lika med två y. Varför det? Därför att, som, som står, som jag har sagt, i är randvinkel till medelpunkt till medel vinkel som är 102 grader. Så har vi 102. Varför det? Där är, därför att de har samma båge här. Där är deras båge. 102 grader är lika med 2i. Du är där med två. är där med två. Eh, då har vi 51 grader Eller lika med y. Den andra, hur räknar vi det? Jo, vi ska ta 2 x adderar med x adderar med y sen har vi adderar med 360 minus 102. Det är exakt lika som 360 grader. Och Min motivering är vinkel summan av en fyrhörning. är 360 grader. Men hur kan jag motivera 360 minus 102? Så har vi 360 minus 102 kan jag motivera genom att skriva så här. Ett varv är 360 grader. Det är min motivering i den andra. Därför att det här är ett helt varv om jag gör det. Och det är 360 minus 102. Så har jag nu 3 x. Adderar med y är 51 grader. Adderar det med 8 Fem, 258 hoppas jag. Åtta, fem, är lika med 360 grader. Sen vi har 3 x, vad blir det då? Vi har nio, vi har noll, 309 jag är lika med 360 grader. Allting här är grader. Jag glömmer ibland. Så tar vi minus 309. Minus 309. Så får vi 3x, den här grader också. Eh, 3x är lika med 1. Då blir det 51, 51 också. 51 grader. Och då dividerar vi med 3, dividerar vi med 3, så har vi x är lika med 1, 21, 17 grader. Så x är 17 grader.